Jag föddes, jag lever och jag kommer att dö. När jag läser om Samuel så påminns jag om hur vackert allt är. Och jag tänker att om summan av livet till slut är mina relationer så vill jag inte längre kunna kontrollera vad du tänker om mig. För jag vill att tankarna som du har i ditt huvud om mig likt Jonas Hassan Kemiris språk ska få spraka och flyga runt. Få klättra upp för väggar och få vara fria. Jag vill att de ska kunna byta perspektiv lika självklart som ett andetag. När jag läser om Samuel, Vandad, Laide och mormor så vill jag tappa kontrollen. Eller jag vill framförallt komma ihåg att jag inte har någon kontroll alls. Och det är det magiska. För Samuel föds, Samuel lever och Samuel dör. Nu förstår jag det vackra i allt jag inte vet. Tack Jonas Hassan Kemiri för att jag nu också förstår det vackra i allt jag inte minns.